som med julbock i enan. Jag sitter i enan och lagar en sorts resumé över det här året som har gått. Det är bra att göra det. Så det är strax inför jul så har vi ätna lite grann hur jag ska fördela dem till julklappar och det. Så att jag sitter igen och tänker tillbaka på det året som har gått så det är nog så otroligt mycket som har hänt så jag kan ha komma ihåg allt heller. Det var visst i början på det här året så då började de bestämma dem till nya som det är värd att bestämma i er kommun. Och tills, ja, nu var de bestämd en hel del och man hinner ju knappt blink. Så då började de med en nymodighet som de kallade det. Ekorosk. Rosk, det vet jag vad det är. Och eko, nu vet jag vad det är nu. Men ekorosk ska nog kunna vara att om man släpper ner riktigt mycket rosk högt uppifrån. Så då var det tog de roskens eko som hörs ända till stan och pedesöre och är runt. Och då är det väl kanske att det är olika eko då för dem till vitpåsarna och dem till svartpåsarna. På det sättet får de väl någon sorts. Ja, jag vet inte. Ja, då tänker på alltid de rossis och så jag tycker jag var så tösto. Det skulle nog vara god med en pilsner nu eller en, ja, ni vet det. Men det är ju så svårt att få tag på hejar i kommun så. Men om jag skulle få till dagis och utan hamburgare, då får man ju inte gå din annu. För det får jag, har fullmäktige bestämt det. Nåja, nu klarar han sig utan idé om. Det finns ju vatten till drick. Och möts i vatten. För nu har det ju börjat dra en ledning från Krumbi. Och då får vi nog drick. Allt vad vi orkar. Och han har ju möts i vatten här i Larsmo. Det är ju allstans varv runt. Och det möts i Semaj. Det är nog säkert i Semaj. Och tänk vad bra det är för dem till skolbåne. Det är ju ledig på somrat, så de får sema hela somra. Och då behöver de ju inte när skolsutsa heller. Så inte kan jag förstå varför de bråkar om skolsutsa mitt i sommaren. Då de ska sema. Ja, det är konstigt om de skolfortsi. Ja, på tal om de skolfortsi, ja. Det är ju bra nu. Nu får de en festsal till den här skolan. Så de kan ha julfeste. De tror jag ska fara sio. Men det beror ju på nu. Om de vet när riktigt hur de ska eld. Hur de ska eld och få varm vid näs i skolan. Men kanske de har klarna för dem. Ja, och si nu. Ja. Annars då tänker jag på dem till feste så inte var henne mycket feste för mig i år inte. Åtminstone intuki som han måste betala till. För all pengar, jag hade sparrarna lite men allting har fått till att det fastighetsskatten. Det var nog lite, det kom lite, det var lite stora fastighetsskatt. Och lika hög ska jag vara nästa år så inte var nog hena, knappast var nog hena julfest för julgubbi nästa år heller. Ja, det är lite särft ekonomiskt nu. Och vi som skulle måste bygga ett nytt ut i dass. Vi har ju så mycket tomta i arbete. Så vi skulle måste ha ett nytt, men då hamnar vi väl antagligen på en dastighetsskatt, tänker jag. Så man, ja det var besvärligt. Inte kan ha ju heller permitter dem till tomta, inte kan de gå på dass. Så inte. För jag kan ju inte permitter dem, då hamnar ju på de straffavgiften igen. Det är nog knepigt i den andre. De vet hur jag ska få de ekonomin till gå ihop med dem till avgiften. Jo, så hade vi ju tänkt mål och det tomtis stod och vår i sommarungen. Det lämmar väl nu här och. Men jag undrar om man skulle få tag på ditt alkogängi.
De som målade Lars mot kyrko i somras. Tänk he, på 4 dagar så målade hela kyrko. Och inte nog med det var ju riktigt bra. Det var nog, de kan nog göra det här byen, det är nog säkert det. Bygg kan de ju. Och till och med i utlandet kan de bygg. Det var ju 10 stycken som for det till Dubulti. Och där bultade och bultade och bultade. Mitt alltihop hade bultat ihop ett hela församlingshemmet. Ja, då är det ju folk. De kan bygga det och de bygger ju egentligen så det är bildligt talat så bygger de ju broar mellan länder. Det är fint det. De bygger ju med Ole och som de till missionärer, det är Bjarne Hedström och Nancy Wang berättade ju om. Men nu ska ni inte tro att det är bara kyrkfolk som färdas omkring. Det kan nog i de kulturfolket också. Tre gånger på det här året var det till Vasa teater. Och skådade på det. Kom igen Charlie. Jo. Men kom igen och Hans-Erik. Du skulle ju kunna ordna en resa till Solstrandna gånger. Då hembygdsföreningens teatergrupp har en föreställning där. Det skulle du kunna tänka på. Ja, det är nog så mycket som har hänt under det här året och visst är det kulturen så. Det är ju inte bara teater, det är ju mycket hana. Det är musik och det är dikt och skrivas och berättande och fabulerande och filosoferande. Till och med vid hantverkamarknad hade kulturen med ett finger i spelet. Och så är det ju. Varenda år så delade jag ut ett kulturpris. Och i år var det sina rapppristagare kan man säga. De formligen dansar ju hem i de priset. Ja. Och i Bjärgas tror jag. Bjärgas. Det tror jag nog aldrig de får färdigt nu. Först hade de en invigning av en gård. Och så gav de och köper en till. Det måste vara roligt med de invigningar. Och de flyttar på ledorna och flyttar på boda och plockar ner kväne och så plockar de uppe tillbaka. Och så lägger de ny grund och för torpastugorna och en smedja skulle de ha. Ja, kanske de skulle. Ja, de skulle ju kunna bygga en kotatio. Inte skulle de kojo. Och barnet i lejk i på fridag. Eller kanske skulle det bygga på Sömanholmil. Nej, det tror jag inte. Men vid Bjärga skulle det nog kunna bygga så får barnet vara där om daghemmet är stängt på fridag. Det skulle kanske vara något att tänka på. Det är nog bra i de Bjärgas. Och de musiken och skulle du någon gång vilja höra ett riktigt gammeldags orgelharmonium så kan du fara till Bjärga så hör. Jag tror inte henne mangställtare får höpuna tuki mer. Och är det någonting som har varit för gammelt hem så kan du igen. Först sen du kastar bort det så kan du fråga att kanske de vill ha i. De tar emot nästan allting till det gammel. Och mycket har de fått. Vän och elektrisk kabla och så har de ju fick de inte de permanent maskin som man ska som gav med unga som man kan permanent hår men jag undrar om jag skulle behöva fara med det här för jul vi ska se kanske jag gör det. Ja henu. Det är nog inte bara vid Bjärgas heller där det inte kan sitta still. Tänk nu, det är över 30 000 namn som de har skrivit i den motionslådan. Hur kunna, ja det är en låda bara. Hur kunna de få plats med så mycket namn i en låda? Det är nog underligt.
Och så spelar de ringbandy och volleyboll och innebandy och fotboll och terrängstafett och någonting som heter aerobik. Det är på modet. Så nu, ja, det är nog mycket de håller på med. Så nu förstår man ju att de måste ordna fritidsveckorna och friskvårdskursbakett alltid det. Och så sa jag, det är pucken. Nu vet ni ju vad pucken är. Det är som det här spelar ishockey. Och det var så dåligt nu. Det har varit så dåligt det här sista tiden som de tänkt få ekonomiska problem. Så kan ni gå av allt för dåligt. Och nu ser du här att de skulle färdas på den till olika matcher. Så det här. Men då börjar ju folk spela på någonting som heter bingolotto. Och här ser du här gav klirr i kassan här. Då kunde man ta av i hamman hos läggo igen och lappi hopa de gamla rinken vid Risöje. Men det är ju inte all gång det finns isen heller så. Då måste ju springa på gräsin. Och om man bara inte vill springa runt så det ändå, så kan man ju fara med lades med bollklubb och jaga i bollen. Det springer ju vackert bollen till. Så det är liksom lite mer mening med då. Kan man lades med bollklubb. Ni vet med Christer Sjögren. Nej, inte vad det är. Christer Sjöblom var det. Jo, men om man inte vill jaga i bollen. Inte i bollen. Så det här kan ju jaga varader. De är inte i gangorna då. Larsmo bollklubb ordnar ju till de här kamrater. Till de på Tsömanhållet, vet du, de har dansen. Jo. Det var där Christer Sjögren skulle vara, jo, med vikingarna, jo. Det skulle nog vara bra. Men om inte nu räcker med de jagar en boll eller varader eller något, så kan jag ju fara oss sidor och skjut på samma gång. Men det måste jag göra med Larsmo idrottsförening. De har ett silligt sätt i. Och då Larsmo idrottsförening springer, så springer det inte som vanligt. Det springer inte som vanlig folksitt i. Så det är rätt fram, utan de springer i triangel springer de. Och så springer de i terräng. Och så springer de i länk. Ja, och var inte på torsdagar, så springer de ut i skogen allihopa. Och så hoppas ni bara att ni ska hitta hem till jul. Det kallas väl för orientering. Ja. Men, ja, på jul, ja. Nu är det nog så mycket som har hänt med på tal om jul. Så skulle jag det här vilja önska er faktiskt en riktigt god jul. Men jag har en sak som inte jag är riktigt säker på. Och om jag ska lägga julklappa i en vitan eller en svartan på sig. Men nu gäller det väl där och nu. Ja, det ska måste få rädd ut. För jag hade hört om en som hade varit på en julfest och så lag och handska i en svartan på sig där vidare och så. Men hon hade nog ett dåligt besvär att hon skulle få hem för de hittade dem till handskasin. Där var det päruskade och röbetsallad och gurksallad och allt det, och moroslådorna och åslappi, en massa åslappi. Så hade svårt att hitta handska och sa att de skulle lägga på sig dem. Så tänkte jag att fingret gav in i, för det var så mycket moroslådor i handskfingret. Ja, ni ska tänka på det med de påsarna. Nu just i jul här, det kan ju gå. Hände det kanske en olycka om inte tänker rätt. Men det här, i alla fall, vi ska göra vad är bäst att vi lägger rätt på såna och hoppas att vi kommer till iska. Så god jul med er nu allihopa.